väldigt stor sak för mig, som jag inte har delat med så många. Jag har officiellt blivit chilenare, chilensk medborgare. Så nu finns det på papper, vilket känns jättekul, för det har alltid varit en viktig del av min identitet. Men det har också känts speciellt på ett annat sätt, för att det här sammanföll väldigt exakt med de sociala upproren i Chile och protesterna. Och å ena sidan har det varit fruktansvärt att följa hur illa behandlade Chiles folk har blivit av sin regering. Övervåld, massa hemskheter. Men å andra sidan så finns det så mycket hopp i den kampen. Och också, det har varit mycket musik, konst och som sagt väldigt hoppfullt. Veces te mataron.